Det känns väldigt kul. Kan du berätta lite grann om din stil? Hur klär sig Sveriges bäst klädda kvinna? Jag har nog väldigt skulpturalt, olika nyanser av svart, en aning maskulint, kanske. Den här är ju väldigt bra, det är en Comme des Garçons-klänning som man kan ha som kappa och släppa ner och göra lite olika saker. Jag tycker ju om när det finns någon funktion och det är lätt att liksom resa och ändå känna sig fin, när det finns många möjligheter. Har du något tips om hur man ska göra för att skaffa sig en stil på något sätt? Det viktiga tror jag är att man tänker själv och kör på det som man själv tycker om. Känner på tyger. Inte gå så mycket efter trender eller andra, vad alla andra gör hela tiden. Utan ta det lite lugnt och res. Hittar du något vackert, köp det. Eller liksom, att det behöver inte vara så hetsigt. Men 2015 då? Hur ska du klä dig då? Det är svårt att säga. Det kan ju bli någonting helt annat än vad jag har nu. Men jag kommer nog köra lite på samma grej. Sen så just nu så har jag börjat titta lite mer åt mönster och färg. Nicolas Gasquiar för Louis Vuitton just nu har gjort väldigt fina kollektioner där det är mer färg. Mm. Men vad betyder det här priset för dig? Jag känner mig otroligt smickrad. För mig blir det ju så personligt också med tanke på att jag använder mig aldrig av någon stylist. Och jag köper de kläderna som jag har på mig. Och hittar allting själv. Så det är klart att det känns ju väldigt, jag blir väldigt glad. Hur ska du fira det här priset? Jag ska nog ge mig en liten spa-dag, har jag tänkt. Och ikväll så kommer jag väl att fira med mina vänner och dricka lite champagne.